Hej! Det här är en liten introduktion till att göra textrutor i GeoGebra. Här har jag startat GeoGebra. Jag vill nu ta bort de här axlarna. Och det gör jag där. Det kan vara så att om ni har en annan version så gör man visa. Så visa axlar där. Om man nu ska göra en textruta, och jag tänkte vi ska göra en textruta som dynamiskt visar vad som händer när man lägger ihop bråk med varandra. Då måste vi börja med att tänka, vad behöver vi när vi ska ha bråk? Ja, vi kommer att behöva några tal. Och tal kan representeras som glidare. En glidare är ett tal som man lätt kan ändra på. Man klickar på den här knappen och sen någonstans i ritområdet så får man upp en dialogruta. Jag vill ha heltal som glidare. Då kommer den att ställa in att det är från min 1 till max 30. Jag vill döpa glidaren till täljare 1 eller bara T1 för det ena talets täljare. Och sen vill jag göra några sådana till. Verktyget är aktivt. Så jag klickar igen. Väljer heltal. T2. Och nu tar vi N1 för nämnare 1. Och N2 för nämnare 2. Om jag nu ska räkna med de här talen då, dynamiskt i en textruta. Då måste jag först skaffa mig lite resultat. Jag vill till exempel veta vad ska nämnaren bli på slutet och vad ska täljaren bli på slutet. Ja, nämnaren kommer ju bli produkten av de båda nämnarna. Så vi kan skapa ett nytt tal som vi kan kalla för ny nämnare. Den är lika med N1. Gånger N2. Här använder jag mig av mellanslag för att multiplicera N1 och N2. Om jag nu tar tag i de där, först måste jag klicka på den eller trycka Escape. Om jag nu tar tag och ändrar de här så ser ni att nämnaren ändras automatiskt där. Det här kommer nu inte bli minsta gemensamma nämnare. Det får vi göra i en annan övning. Nu kör vi bara rakt på med att multiplicera nämnarna med varandra. Ja, om jag nu har den där nämnaren, vad blir den nya täljaren för de båda talen? Ja, ny täljare 1. Att hänga ihop där. Det kommer ju vara täljare 1 gånger. Och så ska jag förlänga med nämnare 2. Det här säger mig då att om jag har en sjättedel och en åttondel så kan jag förlänga en sjättedel till 8 48-delar. Den andra, ny täljare 2, kommer på samma sätt bli täljare 2 som förlängs med nämnare 1. Och slutligen den nya täljaren utan siffra. Det är då summan av ny täljare.
Nu har jag alla värden jag behöver. Nu ska jag göra min textbox. Här har vi verktyget för att infoga text. Klicka där. Och så klicka här där jag vill ha texten. Nu ska jag göra bråk. Och bråk har bråkstreck och skrivs med täljare och nämnare ovanför och nedanför varandra. Och det kan jag inte skriva på en vanlig rad. Så därför kommer jag klicka i den här rutan. Då får jag två dollartecken som måste stå kvar. Och så kan jag välja att använda massa spännande saker här. Till exempel så vill jag nu ha bråk. Jag ser att det där ger mig bråket A genom B. Men jag vill ju inte ha A eller B. Jag vill ha T1 och T2. Men som eller T1 och N1 då. Men som ni ser så duger inte det där. Det kommer att ge mig texten T1 och N1. Men jag vill ha värdena istället. Då måste jag gå in på objekt och hämta objektet T1. Som då är, har värdet 1 just nu. Och istället för n-et så hämtar jag objektet n-et. Och där har vi nu en sjättedel. Ja, jag placerar mig utanför den där klammern. Då skriver jag plus. Och mellanslag. Och så stoppar jag in ett nytt bråk. Och byter på samma sätt ut AB mot T2. Och N2. Så placerar jag mig utanför klammen. Och skriver lika med. Nu vill jag visa den här förlängningsprocessen. Så då gör jag bråk som ser ut så här. Först den där. Och här uppe vill jag nu ha fortfarande täljare 1. Men nu vill jag dessutom multiplicera med den här nämnare 2. Då vill jag visa multiplikationstecknet. Då har vi här inne har vi ett multiplikationstecken och symboler. Och så objekt N2. Sen istället för B i nämnaren så vill jag ha nämnare 1. Multiplikationstecken och nämnare 2. Och sen ska det där B bort. Inte världens vackraste multiplikationstecken, men man förstår rätt bra ändå. Det är det som finns helt enkelt. Ja, vi fortsätter. Placera oss utanför klammen. Vi ska skriva plus och så gör vi det andra. Som då är det andra bråket förlängt med den första nämnaren. Först bråksymbolen. Täljare 2. Gånger. Nämnare 1. Då går jag med piltangenterna här. Nämnare 2. Gånger nämnare 2. Nej, nämnare 1. Lika med. Nu kan vi skriva det på gemensamt bråkstreck. Så vi tar ett nytt bråk.
täljaren ska vi nu skriva täljare 1 gånger nämnare 2 mellanslag plus mellanslag. Täljare 2 gånger nämnare 1. Och här nere så ska vi ha nämnare 1 gånger nämnare 2. Nu kan vi använda oss av de här beräkningarna som vi gjorde tidigare. Nu vill jag nämligen skriva samma sak men med siffror istället för beräkningar. Så jag tar ett bråk igen. I täljaren så vill jag nu skriva 8 plus 6. Alltså ny täljare 1 plus ny täljare 2. Ny täljare 1, mellanslag plus mellanslag, ny täljare 2. Och i nämnaren så ska jag ha ny nämnare. Jag hoppar ut utanför klammern. Skriver vi lika med mellanslag på varje sida. Och sen avslutningsvis, nu har vi bara en kvar. Det är det slutliga värdet. Nytäljaren. Och ny nämnare. Och sen klickar jag på OK. Nu kan jag högerklicka på den här texten. Välja egenskaper. Gå in på text. Och välja en annan storlek. Mellan till exempel. Det var det där lite för stort. Har ni nu en relativt sen version av det här så kan man gå in och välja en annan storlek där. Men nu finns det tyvärr bara de här storlekarna. Så jag går tillbaka till liten för att vi ska se här. Vad som nu händer är att vi kan ställa in så att vi får till exempel 5 sjättedelar plus 3 åttondelar. Och vi kan se hur vi förlänger 5 sjättedelar med 8 och 3 åttondelar med 6. Och får 40 plus 18 48 delar. 58 48 delar. Vi har inte gjort klart, vi har inte förkortat till enklaste form eller skrivit på blandad form. Men det här visar ändå hur man använder textrutor i GeoGebra. Och det visar hur man använder glidare. Om jag förresten vill flytta de här glidarna så kan jag inte göra det därför att jag kan bara ändra värdet där. Vill jag flytta den, då måste jag först högerklicka på den, ta bort låsningen. Sen kan jag flytta på täljaren dit. Och sen kanske det är fiffigt att låsa den igen. Så kan jag stoppa den så här, så att det blir lite intuitivt. Täljarna ovanpå nämnarna.